jävla missfoster jag såg idag. Ful, skitig liten sak. Alldeles skrynklig. Den snittar ju upp det här skrynkliga lilla skinnet. Underbar. En gul liten fruktjävel. Så satans god. Ja, sån där liten negerjävel också käkar. De är så förbannat smarja. Ja, det är som den andra jäveln, va? Ja. Precis som den andra jävla grejen då. Ja. Stor som en handgranat. Ja. Ungefär. Och så tar man en bra jävla kniv. Under en gul smet som är så jävla god som man bara smäller av. Jäveln, har ni sett den här lilla fruktjäveln då? Man tar det sig mellan händerna och så mosar man den. Det rinner ut det så jävligt! Man mosar den! Mosa, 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 mosa! Visst är det häftigt med all frukt som bara väller in över gränserna? Ja, men annars skulle det bara finnas päron här. Ja, ett och annat lingon kanske.